är en repetition och sammanfattning av räta linjens ekvation. Och räta linjen, den kan man ju skriva på några olika sätt. Det här är den som är vanligast, y lika med kx plus m, kallas för k-formen. Men man kan även skriva den i den här enpunktsformen, y minus y1 lika med k, så parentes x minus x1. En tredje form man kan skriva på, ax plus by plus c är lika med 0. Det kallas då för allmän form. Om man då utgår från den här k-formen då, som man brukar jobba med, så är det m-värdet som finns här. Jo, det är ju där linjen skär y-axeln när man tar upp grafen för den här linjen. K-värdet, ja, det är linjens lutning. Och den kan bestämmas på några olika sätt. Den kan dels bestämmas ur en graf. Och jag ska visa ett exempel här. Då har jag ritat upp en graf. Så. Och k-värdet. Ja, det är ändringen som vi kallar för delta i y-led dividerat med ändringen i x-led. Så om jag ställer mig en punkt här och så går jag i det här fallet upp två steg åt sidan i x-led. Då är förändringen i x-led 2. Så får jag se hur många steg måste jag gå uppåt för att hamna på grafen igen. Jo, tre steg som då är delta y. Och så kan jag beräkna det här. Det blir 1,5. Så lutningen för den här linjen är 1,5. Och jag kan även se att m-värdet för den här linjen, ja, det är 1. För det är där som linjen skär y-axeln. Det här k-värdet kan även bestämmas genom beräkningar med en formel. Och den ser ut så här. K-värdet, ja, det är förändringen i y-led dividerat med förändringen i x-led. Alltså delta y genom delta x. Och det är ju samma som man utgår från när man tar grafen. Men här kan man då sätta in koordinaterna för två stycken punkter som man har som ligger på linjen. Och x2 måste vara skilt från x1 eftersom jag aldrig kan ha noll i nämnaren. Några saker att tänka på när det gäller ett k-värdet här. Om k-värdet är positivt, alltså större än noll, ja, då stiger linjen. Precis som jag gjorde det här exemplet, där vi har positivt k-värde. Om det är negativt, alltså k mindre än noll, ja, då sjunker linjen istället. Om k är lika med 0, ja, då får jag en horisontell linje. Så är väl y lika med 4. Man kan även ha en vertikal linje och då har k inget värde överhuvudtaget. Och då är x lika med 4 ett exempel på hur det kan se ut. Om vi har två stycken linjer och de är parallella, ja, då har de alltid samma k-värde, de linjerna. Och om linjerna är vertikala, jag multiplicerar då k. Vinkelrätta ska det vara, givetvis jag har skrivit fel. Om linjerna är vinkelrätta, ja, multiplicerar man då k1 gånger k2 så blir det alltid minus 1. Det kan man då använda för att kontrollera om linjerna är vinkelrätta. Så, sammanfattning på räta linjens ekvation.